Ja, det är Adam. Hej Adam, det här är ett konstigt samtal. Det är Vakna med Energy, radioprogrammet som ringer. Hallå! Hallå! Hej, hej, hej. Vi har fått ett mejl från din syrra. Vi stämmer att du är lillebror? Ja. Ja, och din syrra, hon har, man kan säga, lite synpunkter på hur du framför dig som lillebror. Så att du ska bara lyssna egentligen nu på det vi har att säga. Okej? Okay? Okej, ja. Lillebror, du käkar upp, drar från bordet. Ingen blir chockad när du inte ens skjuter in stolen. Jag torkar upp och plockar dina rester. Har städat upp från alla dina fester. Mamma säger, du är ett skärmtroll. Jag säger, du har ingen koll. Lol, lol. Har varit så sedan den dagen du var liten. Du får berömmen, jag tar skiten. Snälla brorsan, inser du är stor nu. 25 till våren, inte 7-7. Du som alltid kom undan med allt. Brorsan, nu ska du få duscha kallt. Som om du står i centrum. Jag lever mitt i ett fucking väntrum. Det går rakt in i din skalle. En rapattack från din sida palle. Pauline alltså. Hörru lillebrorsan, vi tror att det är dags för dig att steppa upp nu. Är du med? Helt. Kan du hålla med om att du glider lite på räkmacka? Lite. Lite, okej. Okay. Lite, det låter väldigt gullig. Kan du för din syras skull tänka dig liksom att steppa upp lite nu? Absolut, för syran gör jag det. Ja, du ska inte fylla 25. Bra! Bra, då tar vi gör så här. Vi sjunger refrängen tillsammans, Adam. Ja! Snälla brorsan, inser du är stor nu. 25 till våren, inte 7 ju. Du som alltid kom undan med allt. Brorsan, nu ska du få duscha kallt. Livet som du står i centrum. Jag lever mitt i ett fucking väntrum. Det går rakt in i din skalle. En rappattack från din syra palle.